Okej. Okay. Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte vi göra en challenge och vad ska vi kalla den för? Ja, jag vet inte. Ska vi hoppa högt eller? Då måste vi hoppa typ 5,5 sen eller något. Ja, det kan vi göra i och för sig. Ja, vi ska göra en höjdhoppningstävling med min häst Neon som aldrig har hoppat hela sitt liv. Han är en travare. Han är gammal, han är 6 år. Och har varit ridhäst i ungefär 5 månader. Sen har vi motståndaren som är en islandsk. Ja, det här är då Hallgrim. Han är 13 år och har väl hoppat typ 7 gånger uppsuttet med ryttare. Och han har redan lyckats kasta av mig idag, så vi får väl se hur det här går. Har ni ridrekorden innan? Ja, alltså, ja, innan har vi väl hoppat typ 80 uppsuttet och det är väl typ det han hoppat lösa hoppat med, så jag vet inte, vi ligger väl där någonstans då. Om vi aktar pallen. Ja. Eller det är lite, det blir inte redigt från hörnet. Lite mer vinklat eller? Ja. Okej, då hade du rätt på början. Varför fokuserar den inte på? 5,5 meter bak då. Nu bygger vi om till en 5,5. Så får vi se hur högt vi kommer innan någon åker ut. Hur många försök ska vi ha på varje höjd? Jag vet inte. Tre. Jag tror det behövs. Ja, säkert. Men en liten grej nu då är att Hallis kanske inte tar 5,5 meter i ett galoppsprång. Nej, men jag tror Neon kommer trava mest. Ja. Så det blir väl lite som det blir. Ta de här innestöden med riktiga hållarna eller? Jag ska ju ta dem. Det är lite bättre. Jag vill ta dem då. Nu testhoppar vi detta en gång och ser med avstånden. Oj, nu regnar det. Kommer det regn här men. Oj! Kör det här. Du kan faktiskt bete dig. Ja, nu gör vi ett outro här då. Jag åkte ut rätt fort. Jag åkte ut på 60.
Sen hoppade Anna 70. Det var det sista vi hamnade på. Sen så försökte hon inte högre. Han klarar det. Men vi ändå vann. Ja, vi testade ändå att börja om en gång med ett hinder till mig bara. Men vi kom till 60, men det är nog bra. Ja, det är faktiskt jättebra. Vi får så ta en tävling om några månader när neon är mer igång och hoppas lite. Yes. Vi är nog mer jämnt. Ja. Alltså, ska vi ju mötas Hallis mot Amy? Ja, det kan vi också. Då är det jag som förlorar. Ja. Ja. Ja, men så det var denna video. Vill ni ha fler challenges med Hallis? Så får ni trycka på like. Följ mig på Instagram. Ni kan följa Anna också. Vad heter du? Jag kan skriva det där. Jag skriver det där. Så följer ni på Instagram och sen så trycker ni på like, lämna en kommentar och prenumerera. Det får du inte glömma. Hejdå. Eftersom att denna videon inte blev så särskilt lång så hade jag tänkt att svara på lite frågor nu. För jag har fått väldigt mycket frågor, framförallt om Benjamin. Eftersom att jag inte har berättat så mycket om honom. Och så, han har inte varit med i någon video direkt sen jag hämtade honom. Så jag tänkte besvara era frågor där. Så får ni en lite längre video. Nej. Kan man äta den nu? Ja. Så första frågan. Vad är det för ras på Benjamin? Benjamin är ett varmblod. Ett svenskt varmblod. Han har gått på travet fram tills jag hämtade honom. Han har någonting som heter hjärtmagsflimme. Heter det det? Hjärtmagsflimme. Magtarmsflimme. Hjärtmagsflimme tror jag. Som gör att en gång när han tävlade på travet så trodde kusken att han höll på att dö. Han bara la av och då var det att hjärtat började rusa på honom när han nådde sin maxansträngning liksom. Och då sa veterinären när han kom ut att det är detta han har. Bla bla bla. Då bestämde de att inte operera honom för detta, för det är en operation som inte många veterinärer vill göra, just för att den tar så lång tid, den är jättesvår och det blir sällan bra. Det är mycket komplikationer på operationen som har blivit på hästar som har gjort den, och ja, det blir sällan bra. Så då valde ägaren till Benjamin att inte fortsätta med travet, utan han fick istället bli kastrerad, för man kan inte avla på honom då. Och nu har han fått bli ridhäst istället. Så får vi se hur han funkar där, för då kommer han inte upp i den ansträngningsnivån som han gör när han går i trav. Så det är därför han är hos mig. Jag äger inte honom än. Jag har haft honom på prov nu, så jag ska faktiskt höra av mig till ägarna och så får vi se hur vi gör. Vad är planen med Benjamin och hur gammal är han? Benjamin är 5 år. Han är född 2016. Ja, 2016. Planen är ju då samma plan som jag har med Neon. Neon vill jag fokusera på dressyren med, men jag tror att Benjamin kan gå lite mer allround. Lite hoppning och så också. Så planen är att utbilda honom som en allround häst i ridningen. Varför köper du travare / gamla travare? Och det gör jag inte. Tanken har varit hela tiden att jag aldrig kommer ha någon travare. Sen så blev det att Neon inte skulle gå på travet längre, och då fick jag frågan om jag ville ha honom. Och när de ska avsluta travkarriären och bli ridhästa så ges de bort, och jag köper inte gamla travare. Alltså. Utan jag såg potential i Neon framförallt och även Benjamin. Och det är därför jag valde att ta dem, eftersom jag ser potential i dem i ridningen. Vilket det inte finns i många travare. Så det är bara därför. Hur många fler hästar tänker du ha? Nu har jag kunnat ha fler hästar än vad jag har boxar, eftersom jag har alla på lösdrift. Men nu är ju Chester till salu och han är på gång att bli såld. Och då har jag bara 3 hästar sen. Och jag tänkte inte ha fler. Jag kommer inte köpa någon så jag har 4 igen. Utan får se lite sen. Går Benjamin själv? Nej, gör han inte. Han gick själv första veckan för att vänja sig och få hälsa på kompisarna över staket.
Men nu går han på lösdriftshagen tillsammans med Heimi och Chester. Så han går med två andra hästar. Vad är planen senare? Försäljningsstall, frågetecken. Planen är väl att, ja, i princip inte riktigt försäljningsstall. Det skulle jag inte kalla det. För min långsiktiga plan är tävlingsstall. Men jag kommer ju behöva börja med lite försäljning för att få det att gå runt. Förhoppningsvis. Och sen så får man se. Men planen är att jag ska ha ett eget företag. Nu vet ni lite om Benjamin som ni har frågat om. Ni har velat att jag ska prata om honom, så nu har jag gjort det. Och nu är ni väl med lite mer på banan om vad som händer och så. Så jag hoppas ni är nöjda med det. Glöm inte att följa mig på Instagram som jag sa innan i videon. Följ mig på TikTok. Heter Mattipati. Prenumerera, likea, kommentera. Så hörs vi i nästa video. Hejdå!